Berg, eller hur? Ja, absolut. Det är jag. Såklart. Ja, vad säger du? Vad är det som gör att ni vinner så komfortabelt? Ja, det är, jag tyckte att det såg väldigt bra ut i anfallsspelet framförallt. Vi är väldigt trygga där och vi har bra variation. Vi hittar ytorna överallt och kommer också till mycket målchanser och kunde väl fått in ett par till kanske, men överlag väldigt nöjd med anfallsspelet idag. Mm. Det är imponerande tycker jag att se hur ni utnyttjar kanterna. Bejmo på högerkanten och Figueroa på vänsterkanten. Ja, absolut. Nej, men vi försöker jobba med alla aspekter i vårt anfallsspel. Det går inte bli enformiga heller, utan vi får ju ytorna för att vi jobbar från alla fronter så att säga. Jag tycker vi går igenom dem ganska bra också. Vi hittar in bakom dem och framför dem också. Så det, jag tror det är variationen som gör det. Så det är bara att fortsätta jobba vidare. Om ni är så här bra nu redan, första tävlingsmatchen 2017, hur bra blir Brommapojkarna då lite senare under året? Nej, men vi har mycket kvar att jobba på. Det finns en hel del detaljer som vi inte är nöjda med idag också, som vi ska titta närmare på. Vi avslutade förra året väldigt bra och det var viktigt för oss att kunna bygga vidare på det här konceptet. Och vi har behållit stommen i laget och fått in några intressanta spelare, så det kändes som att vi inte behövde starta från noll så att säga direkt när vi startade försäsongen, utan vi var redan ganska långt gångna, så det tycker jag man ser här nu i både träningsmatcherna och här nu idag, att det är väldigt många spelare som är trygga i sättet vi spelar på, och det är klart att det är en fördel, men det finns många bitar vi måste förbättra också. Måste man ju säga som tränare. Absolut, nej, men det så är det. Allt var inte bra, men överlag är jag väldigt nöjd med anfallsspelet framförallt. Tack så mycket och lycka till framöver. Tack så mycket.